Det är jätteviktigt att folk kom och lämna blod hos oss. Vi hjälper de patienter som behöver blod. Så det är stor insats. Jag heter Ahmed, kommer från Syrien. Jag jobbar i Region Dalarna i blodcentralen sedan 2018 som PMA eller laboratory assistant. 2016 kom jag till Sverige, så jag kämpade lite grann för att jag klarar mig i språket sen jag går direkt till arbetsmarknaden. Jag hittar jobb faktiskt i Region Dalarna i blodcentralen. Du har förgåva. Jag såg ni hade handduken. Jag trivs jättebra här. Särskilt med de finaste och trevligaste arbetskamrater. Vi sätter tillsammans, fikas tillsammans, pratar tillsammans, skrattar tillsammans ibland. Så det är liksom en family. Vi tar hand om blod och sen skickar till patient. Från Gävle till patient. Så det finns tre steg från tappning till framställning. Sen till labb där vi analyserar och se om det är lämpligt blod till patient eller inte genom att göra flera prover. Det är jätteroligt i jobb att det finns inte bara rutin. Det finns varje dag ett nytt sak. Var är din favoritplats i Dalarna? I Borlänge faktiskt. Särskilt i Torsing. Så jag brukar promenera där och ta det lugnt där. Så.